Jag var fascinerad av henne. Jag tyckte hon var ju väldigt vacker och så var hon lite gåtfull också eftersom hon var blyg. Så tyckte jag såg en storhet i henne som inte andra såg. Och jag blev ju väldigt kär i henne när vi filmade ihop. Det kommer jag ihåg. Men hon var ju onåbar.